Okej, nu är det någon dag efter här och jag sitter här och har råkat radera massa videos. Så nu har jag raderat början av den här videon och vi typ talar i 5 minuter. Men ja, så jag skrev i prov då och vi hade börjat äta i skolan och det var 9 februari igår då. Och nu börjar batteriet blinka. Alltså, den här dagen går inte bra! Nej! Ja, vi hade skrivit sista provet och nu är vi på väg och ska ha photoshoot och sånt där. Mm. Ja. Alltså, slutar alla i stan skolan nu för att det är liksom... Men, ja, ja. Det är typ... Men det här är ju högstadiet eller? Jag men man slutar ju för fan 2-3. Är det där högstadiet? Nej. Jo, men alla kidsen går in i det här huset. Alla barnen går in i det här huset. Vad är det för hus vi? Tänk så står vi där och sen kollar en hel jävla klass på oss. Det är liksom, det är liksom. Ska jag bara lägga det? Nej, nej, lägg på wipporna. Varför det? Varför är det bättre? Var det på wipporna? Alltså här. Man ser ju. Den här är som. Det känns som att bilen kommer på dig. Ska jag ta eller du ta? Eller alltså jag ska få ta dig. Ja. Ska jag ha med väskan? Nej. Nej, här. Okay. Ja, okej. Ska jag dra upp det här lite? Nej. Varför i helvete? Vad i helvete? Hinner ju bli blöt. Ja, jag står där eller vad? Okej. Nu så ska, nu har vi bytt plats här. Ja. Jag gillar att vi är så långt ifrån också. Vi ligger på och bara nu! Nu ska jag fotograferas. Ja, så att jag har lagat på mig hårdhandskarna här och lagt lager på lager som en lök enligt Ellen. Ja. Ja, det var det. Ja. Vad ska jag göra? I don't know. Just det, men inte ända i marken, det är typ att jag gör. Yes girl, yes honey, yes. Alltså, ni som ser den här bilden på Instagram, den jag ska visa. Den ser ut ungefär så här. Den är tagen, den är tagen så här. Den är för kort. Blir det det här? Här blir det då. Vet, vi ska lägga upp. Nu var det fotosession done för idag. Ska vi få någonstans där man kan låta telefon? Men jag har ju powerbank. Kan man trycka i två? Nej, du kan få. Eller ja, det går också. Ja, vi ska in i bilen i fältet, lite kallt. Ja. Fan, alltså varför ser det bättre ut liksom i kameran? Låt ta bilder här. Värma på, värma på. Oj, Jesus förvarlig, jag är i himmelriket. Look at the time. Hey, excuse me. Can you see? Hello? Hey, I'm a... Juhu. Juhu. Åh, visst, man är död efter. Mm. Alltså, man blir på riktigt skittrött efter photoshoot. Vad gör du nu? Jag letar ballonger. Till när då? Till när jag är 18. Sjuka saker. Nej, vad? Börjar blöd. Oj. Är det alltså? Och jag kollar på en serie jag började kolla på igår. Jag ser nu vad den heter. Alltså jag kollade typ ut en serie igår. Alltså och jag hade prov. Och nej men alltså jag seriöst håll på med prov hela tiden. Men alltså sen när jag skulle gå så har jag typ kollat ut den här serien. Nu för att det är 20, oh my god, jag är på 7:e avsnittet och varje är typ nästan en timme. Jag hade kollat igår. Ja, jag var upp till typ 3. Men den är riktigt bra, den heter Vad som än händer. Det handlar om 2 bästisar som har varit bästisar sedan de var små. Är det bra? Ja, ja. Hon ska berätta om händelser från både när de var små och när de är äldre. Och det ena är riktigt känd och hennes mamma hade varit knarkare och liksom när hon var liten så det hände han så hade hon typ inte något hem eller sånt så därför mamma knarkade sönder och så var hon ashamed of det. Sen blev hon en superkändis och hon och andra är typ skitsnäll och fast hon fläktar inte med att hennes bästis utan hon är så tyst om det. Kan ni typ beställa det heller? Hänger upp honom i taket. Jag hänger upp i taket så skjuter han ibland.
Ballonger. Folieballonger. Nej, siffror. Ballongsvansar. Det är det sifferballonger. Oj! Där. Tror det är det här. Jo. Det där vet jag i alla fall att nej, jag har beställt. Nej, jag ska inte söka någon svensk sida. Nej! Alltså. Nej! Alltså, ni tar inte ett nej. En sån där jävla ska vi ha köpt. Mm, där är ju 39 okay. Eller 49. Oj, jävlar. Tänker du komma till? Ja. Jo, det tar typ 3 dagar. Var tog du alla nu? Nej. Lägg i varukorgen. Ja, just det. Hej där, slå mig. Va? Okej, nu får vi tillbaks. Nej, där. Nej, vi ska ju ta en heliumflaska. Ja. Liten. Hur mycket fin räcker det till då? Ja, det är 30 ballonger och 50 ballonger. Ja, men små. Ja. Hej där, slå mig. Puff. Men det är ganska inte så stor skillnad. Det är som bara 10 euro så får man typ hälften mer. Men det behöver inte så många. Men jag menar att annars... Festtillbehör ballonger. Nu ska jag sån, men jag vill ha sån där, vet du, typ ballongbuketter eller vad det heter. Ta den här 30. Jo. 50. Ja, nu fattar jag. Där är ju typ nå. Men för fan, jag vill inte... Precis gift. Där är 18 i alla fall. Jo, jag vet, men... Alltså, shit. Se vad fint. Alltså, det här är helt sjukt. Wow. Åh, gud, mitt hår är kaos. Nu är det snedbena här nu, men så får det nu vara. Nu är jag då, eller nu har jag varit hos Ellen och Ellen skjutsar mig till stan nu. Så nu går jag över här en liten bit, skolan är där, som jag har då bilen vid. Sen vi var i skolan, men alltså vi har inte gjort någonting, vi har bara chillat och sådär. Och sen så beställde Ellen lite ballonger och sådär. Jag glömde att filma resten, men det var liksom inte något speciellt. Jag kommer nog säkert vlogga den dagen, så att då... Ser vi då. Men nu så ska jag helt enkelt hem. Jag har inte några speciella planer på det sättet. Och jag har ingen ansiktsmask nu eftersom jag är ute. Och jag ska bara gå ut nu. Så att, yes. Alltså det är som sjukt tjockt med snö. Alltså what the action. Men alltså det är riktigt skönt ändå att vi har fått en rejäl vinter. Okej, så det hörni, alltså vad har hänt med mitt vloggande? Alltså det går, går riktigt skit, men ja, jag har inte gjort då så mycket idag. Och nu finns det faktiskt en anledning också varför jag inte har gjort nu på kvällen. Alltså det är för att, ja, ni vet ju, jag berättar om det här. Alltså jag har typ något problem, alltså jag vet inte vad det är. Det är inte urinvägsinfektion, det är som ingen infektion, det har jag testat. Men jag har haft nu typ i ett år att dö som sådär. Fast när jag just har varit på vässa så måste jag på vässa igen. Och så blir det att jag måste sitta där och jag vet inte, det tar inte sjukt men det är någon obehaglig känsla och alltså... Det är helt hemskt. Och enda sättet som har hjälpt har varit att jag har druckit. Så jag tänkte att det har varit som så här vätskebrist. Men nu har jag liksom druckit typ... Eller eftersom jag har druckit typ 3 fulla sådana här flaskor. Så liksom har det inte ens hjälpt. Så att alltså... nej. Men nu kom jag på att för 1 år sedan när jag var till läkaren eller sådär... Och tala om det. Så de hade ingen aning om vad det var. Men de sa att jag skulle liksom testa bara att ta sån här Ibumax. Så det är anti-inflammatorisk. Ja. Så typ att jag skulle ta 3 om dagen. Och bara se ifall det blir bättre. Och nu när jag tänker efter så blev det ju faktiskt bättre. Men jag gissar att det är liksom nu när det så ofta blir så blir det bara värre och värre. Och att typ dricka hjälper inte. Så att nu ska det bli så skönt att jag tar... Det där, alltså, oh my god. Alltså det är som så stressigt just när man har provvecka också. Så att liksom i måndags innan provet så hade jag liksom, alltså det, jag känner att det börjar komma. Att jag kommer få pissproblem, kallar jag det. Det låter som att jag måste sitta på vässan och pissa hur mycket som helst. Men det är som, jag vet inte, det är som att det känns som att jag måste på vässan men jag måste inte. Ja, men alltså det är ju helt hemskt på prov. Man kan ju liksom inte gå ut då 20 gånger på ett prov och få på vässa, då makes det ju no sense. Så jag hoppas det börjar bli bättre. Och det är så jobbigt också att typ att när jag är med Jonas så kan det ju bli så att jag känner att oh fuck, nu kommer det kom och jag vet inte, alltså man kan inte tänka på något annat än det. Det är jättekonstigt. Och igår kunde jag som inte sova för jag hade, alltså det förstör verkligen allt. Alltså det är just att jag inte kan göra någonting. Alltså jag bara måste sitta på vässa i typ 1-2 timmar. Så det, alltså det förstör ju verkligen vardagen. Så yes, så därför har jag inte heller gjort någonting. Men jag ska vlogga imorgon och då så ska vi färga Ellens hår.
så får jag typ ta tag i att göra några saker. Men ja, jag tänker det blir en annan vlogg för det kanske händer saker imorgon. Och den här vloggen får bara bli kort då. Det här känns som så skitvlogg när det som absolut inte händer någonting. Men det säger ju typ alla youtubers och alla människor nu just att det händer ingenting. Men jag har ändå varit produktiv som de andra vloggarna ändå gjort någonting. Men nu känns det som att ingenting, men... Så är det nu bara. Det finns vissa dagar man är riktigt trött. Åh, se mina rosor. Jag måste just det. Alltså, se vad fina. Alltså, jag älskar verkligen blommor. Och blev jag liksom väckt av Jona. Och så hade han börjat hämta frukost som croissanter och sånt som jag älskar. Och sen rosor och... alltså, han är ju för gullig. Nu tänker jag att jag ska avsluta den här vloggen. Så yes, vi får hoppas på en bättre vlogg imorgon. Klockan är nu också typ 9-10 och sånt. Men det är onödigt att fortsätta med den här vloggen för att det kommer inte hända. Och ja, jag har ännu det alla hjärtans dag grejerna. Och mitt rum är kaos. Så att vi får ta tag i rummet imorgon också. Ja, men jag känner på mig att imorgon kommer bli en bättre, mer produktiv dag. Okej, men hoppas ändå att ni gillar den här videon. Så glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi i min nästa video. Hejdå!